hon att hon får sina framknän på mina knän? Hur? Nej! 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 Vadå provocera? Hon älskar mig. Ser hon glad ut? Nej, ser ut att vilja typ ta livet av dig. Hoppa upp på henne nu. Självmord. Fast någonting hon älskar, jag vet inte om hon gör det, hon kommer säkert kicka Nej mig. men gud, Madde, Men seriöst. alltså det är för, om man liksom, nej! Om man liksom Nej! friar henne på, nej okej, hon är gay, nej hon kommer ut det just det. Lägg av! Så ska du Spotta på sin egna häst. nej, eller så här, det här är jättekul. Så här. Men öppna huvudet där, Sesam. Sesam, upp. Rätt. Ja, hon inte matar ju hon så tillbaka och står här och